Ja, Hackelshumlan vinner. Ta tredje segern i karriären, andra på raken. Och Conny, berätta hur detta känns då. Ja, det är helt fantastiskt. Alltså det går inte att beskriva. Det är så bra är det. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag finner inga ord alltså. Jag får det till fjärde segern i karriären och första på valla. Jajamän, det stämmer. Berätta lite om bakgrunden då. Ja, jag är från Halmstad från början. Har jobbat där. Så det. Och sen så kom jag upp. Jag var takläggare, så hittade jag en jänta i Dalarna. Så. Och på den vägen är det. Jag är också från Halmstad, men jag har inte fått dalmål bara för att jag hittade en dalkulla. Jag också. Men jag kan ändra mig lätt, vet du. Ja, det är så. Du, vad tänkte du i loppet då när du gasade? Ja, det var så. Jag ville inte ha döden. Så då sa jag till Björn att jag tog över, och det fick jag gladeligen. Så. Och sen när jag tittade på klockan att det gick 10:30, så ja, då tänkte jag, aj. Fick jag försöka bromsa upp henne, men hon gillar ju inte riktigt det där att man tar tag i henne. Så nu 13 på varvet, och då tänkte jag, det kommer nog inte gå hela vägen hem. Men hon tog i på bortalång, tog i själv, och sen så när vi kom in på upploppet då bit hon i alltid. Så det var bara så härligt, jag bara kände att det här räcker. Var upploppet långt eller kändes det helt okej? Nej, det kändes helt okej faktiskt, så det kunde ha varit lite längre. Så du fick njuta lite mer. Stort grattis till dig, Conny. Tack så hemskt mycket. Ida, vi får ta något ord också. Ja, det tycker jag. Hur kändes det att stå vid sidan av? Det är för jävligt. Var det så? Ja, det var det. Det var många svordomar i huvudet när han drog iväg, men det löste sig bra. Ja, men det gjorde det verkligen. Det verkar vara en häst som är lite extra dessutom. Ja, det är det. Det är fenomenalt. Hur är hon hemma? Hon är en liten gullig gris. Och så blir hon en snäv jävel när hon kommer hit. Så. Det låter väl ganska bra, eller? Ja, riktigt bra. Ja. Fyra ordentligt. Stort grattis. Ja, tack så mycket.